kampen är solklar. Först är det Luis Suarez som räddar med vänsterfoten när Rabia skjuter. Returen går ut till John Mensah som nickar bollen mot mål. Och då är Luis Suarez där och räddar med vänsterhanden. Straffen, utvisningen är solklar. Nu har Ghana jätteläge. Vem ska slå straffen? Om inte Asamoah Gyan. Suarez är utvisad. Vi är framme i den 122 minuten. Matchens sista spark. Afrika har aldrig varit i semifinal i VM. Asamoah Gyan med höger där skjuter. I ribban! Han missar! Han missar! Oh mon dieu, my god, what is going on? Han missar straffsparken! Han bränner den! Han sumpar den! Allt skiter sig för Ghana! Och Asamoah Gyan missar straffsparken! Och matchen är slut! Han skjuter den i ribban. Han väljer att gå på kraft. Asamoah Gyan, han lägger den något. Nej, det är nästan precis i mitten faktiskt. Han går på kraft. Bollen går i översidan av ribban. Och över. Och matchen lever fortfarande. Och nu Ghana. Nej, nu Ghana. Nej, nej, Asamoah Gyan helt förstörd efter straffmissen. Han går nästan av planen. Får dras tillbaka utav lagkamrater som liksom manar på honom att komma igen. Uruguay, de har samlats förstås och känner att oj, såklart att de har det psykologiska övertaget nu. Kan de ghananska spelarna samla sig?